Jaha, då har vi hamnat här idag. Vi ska plocka upp Johannes. Vi har med oss två kanoter. Vi har med oss Mikael. Han gör viktiga saker, det gör inte vi. Johannes, han har vi där, har jag sett han i skogen, om man tittar otroligt noga. Vad gör Johannes? Ja, men han har vi inte sett på länge. Det där tar vi bort, för här är vi ute i vildmarken. Vi är ute i vildmarken, det finns inga, inga bilar här. I alla fall, vi är här. Vi ska paddla med våra båtar. Våra båtar? Kanoter. Ja. Ja, det ser man ju inte nu tyvärr. Nej. Men i alla fall. Vi var här, lite här, ja, vi var här förra året i alla fall och kom den biten. Nu pekar du med två avsnitt. Ja, det är liksom jag det. Jag trodde inte var en fint. Ett finger som stack iväg. Där, och vad ska vi göra? Vi ska hit och sen ska vi hit och sen är vi framme. Så, om vi börjar så här bara. Så förra året på fyra dagar så kom vi därifrån ner dit. Och i år så tror vi att vi ska därifrån eller dit menar jag, och sen hela vägen ner dit. Ja. Vad tror du om våra förutsättningar? Alltså så här va. Kommer vi klara det här? Vi gick igenom allt förra året. Just det. Alltså det var från, vi hade sånt här. Det har vi inte i år, ser vi. Nej, det här är rekvisita. Det här tog vi med från förra året. Ja, det är konstigt att det höll sig så jävla kallt, ja, så länge. Det var det kallt. Ja. Vi hade regn. Fint väder idag. Jajamensan. Det var is på sjöarna. Men ta det lite lugnt! Det kommer ju bara att bära hål på kanoten. Vet du hur Titanic sjöng? Just det. Vad är det här? Det var otroligt kassa kanoter för att klara. Jag har lite bättre kanoter. Stenar. Alltså de ser lite sämre ut. De är ju bara gröna, riktigt tråkiga, inga drakar, ja, eller såna drakar saker. Eller vad fan var det? Vad var det för den andra? Den var röd. Den var röd bara. Ja, just det. Nu kommer den där killen igen. Då står vi upp tälten, grabbar. Där uppe. Såg det hyfsat bra ut. Där går jag att hitta lite tältplatser. Inte perfekt. Men mjuk mossa. Är det inte perfekt? Får du leta vidare? Ja, men då kommer du tillbaks med någonting som inte är perfekt. Ja, men då åker vi tillbaks till Edsbyn och tältar på någon jävla fotbollsplan om det så. Ja, ja, det låter bra. Vad fan liksom vill ni ha? Vill ni ha någon jävla... Jag vill ha fotbollsplan. Är det för mycket begärt här? Alltså då kan vi ju, då kan vi ju lika gärna ta in på någon jävla hotell. Om det, nej, är så. Ska vi göra det? Ska vi hotella? Ja. Alltså jag kan gå. Tänker du dig liksom då? Falun. Tänker du delade bäddar eller tänker du en gemensam? Jag tänker en liten gemensam så det blir billigt. Ja. Om det är delat då sover vi ändå i den lilla tillsammans. Ja. Hallå. Men hur känns det här då? Jo, men det är ju första gången för mig så det är sjukt spännande. Men ja, jag är taggad. Nice. Vi tar våra grejer och så går vi till båtarna, ja, eller kanoterna. Det är inte bästa vägen ner, eller? Nej. Eller? Så ja. Det var ju fan visst den här. Helvete, det var ju den här nu, Johannes. Fan. Ja, nu ska vi hålla lite vänster här, vill jag minnas. Ja, eller mitten av sandbågen. Det är lite grovare där till vänster. Ja. Vi siktar på den stora där då. Och sen tar vi den åt det här hållet. Åh, oh! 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 Oh, fy fan vad jag blev röd! Ja, jag såg det. Vi går lite djupare den här gången. Åh, fy fan vad jag blev blöd! Fy fan! Men du borde tagit på dig skorna alltså. Har vi då öskar? Nej, vi har ju inte det.
Åh, oh, mycket vatten. Kör vi mycket? Vi siktar på Vena. Ser du någon riktigt stor sten, då säger du till. Så det kommer bli vilt alltså. Ja, de här är lugna. Det är värre när det strömmar. Vi drar in i vet rakt fram här då. Är du med på vad jag menar? Ja, rakt fram där. Ja. Sen vet... Hur ser det ut längre ner? Ser du några väldigt konstiga, tvära skummor? Det är bra, det är bra. Skitbra. Snyggt! Snyggt! Hej, hej, hej! Okej. Nästa här. Lite mer höger. Ja, jag tror det. Oj! Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Åh, förbered dig, din flaska kan vi elda ur lite vatten. Jag ska sätta mig upp, ja. Åh. Åh. Fuck mina fötter. Ja, det ligger en decimeter. Ja, det är ja. Ja. Det var det är kul som helst. Jag trodde vi slog i tre stenar. Och det är ju så bra kanoter, det är bara att åka över dem. Ja. Det här nu hade vi bara stannat och tejpat dem. Ja, hade... det hade inte gått. De hade gått sönder. Bra jobbat, grabbar. Hit kom vi sist. Vi gick upp för den stugan där. Så ja, framme. Men vi kan väl säga det att det är nu det börjar. Ja. Kom ihåg att ropa, Johannes. Jag ser dem där, eller jag hör dem först. Sen ser jag. Fan, släpper du dig? Nej, fy fan. Ja, fy fan. Micke! Vad gör du, Micke? Fan, vad luktar skit? Lite till höger. Ja. Här håller vi vänster. Ja. Hela tiden tror jag. De kör höger. Ska vi köra rakt på här då? Ända. Där följer vi vattnet. Där det strömmar ner där mot granen. Kör vi mellan dem och sen tar vi en snabb höger. Ja, vi kör till vänster här. Ja, mellan dem och sen tar vi höger. Och nu kör vi höger. Höger om de här. Eller? Ja, höger nu. Vänster.
Ja, det kommer en sten här också. Kör om den. Ja. Vänster. Ja, för efter om då. Nu kör vi bara vidare där. Där har vi sten. Två stenar va? Banna! Akta, akta! Vänster! Sen kommer vi in med rakt. Ja, nu kör vi vänster. Sen mellan dem bara. Fortsätt hela vägen. Ja. Kom en sten där. Ja. Snyggt. Och så vänster. Nej, man säger vänster, sen börjar man falla höger. Oj, oj, paddla, paddla. Aj, bra. Där har vi en till. Fan, snyggt. Ja. Här är det ju bara att köra på ju. Där följer vi. Nu är det bara att börja ösa ur igen. Oh. Jävlar du! Ja, kör på bara! Oj. Oj! Jävlar! Här kommer en sten nu. Den här åkte ju fan på de flesta stenarna. Jag tror det kommer en till. Det här var en del av den förra. Nu har vi heller ingen aning vad som väntar oss. Det verkar bli full fart igen. Jag tycker jag ser sjön långt ner. Det är många höjdmeter nu. Ja, hela berg är det. Oj, jävlar. Ja, in vänster och sen lär vi fort över till andra sidan tror jag. Ja, du vill hela grinta. Ja, paddla din höger. Ja. Kom igen, det är bra. Paddla på, paddla på. Det är bra. Kan du byta sida? Byt sida. Vänta, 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 vänta. Stöt ifrån bara så blir det bra. Så ja, snyggt. Snyggt. Bra Micke. Fy fan vad härligt. Riktigt snygg tagning där. Riskabel men snygg. Så in i skummet här. Ja. Hur bra paddlar där som en tok. Woo! Woo! Vi kommer in vatten! Okej, okay, till höger om den, till höger om den. Så, det är bra. Ah, paddlar, det är bra, det är bra, det är bra. Oh, det är mycket vatten i båten.
Ja, paddla, paddla. Snyggt! Han är en sten där. Oj, sten! Nu kan vi ösa! Fy fan! Åh! Har du... något att ösa med? Ja. Nej. Åh, oh, fy fan. Nej. Oh. Sen ut till vänster lite va? Ja, vi har inte någon val tror jag. En sten där va? Håll vänster här. Oh ja. Helvete. Åh, fy fan, hela jag. Det var värsta hittills. Åh, fy fan. In här nu då. Okej, vänster. Aj, aj. Helvete. Det är bra, paddla på bara. Snyggt, snyggt. Jag ställer upp oss. Det är bra, perfekt, perfekt. Wow! Paddla höger, paddla höger! Höger sida, Micke! Woho! Kanten snabbt nu! Kom här! Kom här, här är roten! Låt in mot kanten! De åkte i också! Åh, vi sjunker! Vi sjunker! Micke, vi sjunker! Vi sjunker! Åter! Åh! Bra? Ja. Fan vad skönt att du bad. Ja, lite. Okej, hit till vänster här. Fåskant. Din, den ligger där. Vi får ta den senare. Ja. Oh. Det är ingen termos. Ja, det var det jag menade. Vart är det jag ska nota?
Andas lugnt bara. Har du påsen? Påsen? Okej. Okay. Kom i land bara. Det är bra. Vi tar det sen. Det är skitbra, Micke. Ta det lugnt bara. Det är bra. Nu är det alldeles dags. Ja, men det är ingenting. Det är bättre att komma i land först, så kan vi ta... Inga problem. Skitbra. Skitbra. Herregud. Snyggt. Ja, jag kände. Ja. Bara simma med benen. Ja, den kommer. Jag hade... Oj, de går också djupt. De går också djupt. Nej. Oj. Åh! Fan, grymt. Åh. Bara så att ni bara tog in mer och mer vatten. Ja, vi sjönk. Ja, vi samma här. Jag såg det. Jag såg bara er och inte kanoten. Ja, jag var så jävla ledsen. Kanoten bara sjunka längre och längre ner. Ja, vi klarar det. Men hur så att ni fick med allt, alltså, det är helt sjukt. Ja, jag kommer nog abandon ship om det luktar mycket prutt. Lite, ja, vi håller till höger om den här stora, ja, precis här, och du ser topparna. Precis där. Skitsnyggt, skitsnyggt. Ja, smart. Paddla höger, paddla höger. Nu ska vi på något sätt ta oss in vänster här. Det är bara paddla på, sluta aldrig paddla. Okej, stanna, stanna. Paddla, paddla höger, vänster, vänster, vänster. Perfekt. Ja, till vänster och allt vänster. Eller paddla inte, paddla inte. Okej, vi måste paddla. Jag trodde vi kunde komma på andra sidan om den här stenen. Ja, det här blir jättebra. Det blir jättebra. In här bara. Ja! Ja! Min sko! Oh. Fy fan, det ser ut som en jävla amatörer. Vad håller vi på med? Oh. Ja, men det där var ju lugnt. Nej, vänta, vänta, nu. Nu, ligg kvar där, ligg kvar där. Bra, nu, gasa. Och bromsa nu, bromsa. Andra sidan. Jag tar er bakkant. Det var jättesvårt att stanna här. Släpp, släpp, släpp. Ja, det här var ju inte den sakta. Nej. Vänta, vänta, jag kan kliva ur.
alltså grabbar. Vi har tagit en start utan att vi visste om det. Det är så vi måste börja. Ja, vi skiter och kollar på kartan. Ja, det är bra hörni. Vi har kört en Svartfors. Det är vi. Omedvetet. Svartfors är svårfors. Ja, ja expert tror jag. Nej. Jo, ska vi läsa det? Men typ. Mycket alltså... tvår kanske står. Nu är ju den såklart på insidan. Ja. Vi säger att den är väldigt svår. Väldigt svår. Ja. Och, men det gick väldigt bra. Vi tog inte in något vatten. Vi drunknade inte. De gjorde det faktiskt. Nej. Jo, de tog in. Säg inget. Men det gick väldigt bra. Mm. Så nu sitter vi här och käkar lite vid Fors 29. Och strömmar förbi lite här. Hur många forsar har vi tagit idag då? Vattnet börjar koka här. Så nu får någon annan en... Ja, så vi har ju tagit... Börjar vi vid 20? Då har ja, vi har ju tagit 11 forsar idag redan. Mm. Och vi har 11 kvar. Halvvägs igenom. Vi är halvvägs. Så det är perfekt. Inte 12 kvar då? Nej. För vi åkte en extra. 22. Precis, så det blev vi var ju 21 i början. Mm. Så halvvägs, så vi passar på att käka lite lunch. Johannes är riktigt sexy här. Det finns inget bättre än en kar som lagar mat i bara överkort. Inte göra den. Där har vi en stor sten. Eller? Ja. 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 Det här är lagom kort, tycker jag. Ja. Ja, precis. Ja, men det tycker jag nästan. Det ser lite farligt ut här framme. Ja, det här är inget bra. Nej, just här kan det bli lite knixigt. Det är ju liksom det här vet här. Det är ju väldigt strömt. Ja. Det är träd här. Akta trädet. Det är jättesvårt att ta sig förbi. Ja, var jätteförsiktig. Ja, man slår nästan i det. Det är bara precis att vi klarar det. Ja, vi måste ha det. Nu är på andra sidan nu. Ja. Snyggt. Bra. Nu måste du ta andra sidan, Micke. Ja. Paddla på där. Ja. In så här bara. Konstigt jag låter. Här var det blött. Åh jävlar, det här är så fan. Ja. Paddla där, dra, kom igen. Fortsätt dra. Det får vara fint. Åh. Ha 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 ha
som man ska göra. Ja, man väljer ju sina vägar. Det där gick ju lite för smidigt. Ja, ja. Det gick fort. Och vi valde att bara åka och inte titta. Då kan det bli så här ibland. Otroligt bra gjort av grabbarna där. Men du, Micke. Ja. Vad har du byggt? Alltså, vi förlorar ju våra... Som vi spaltade ur med. Så att jag byggde en ny poppatoffla här borta. Sen så tog jag en, vad heter det, sippåse. Satte den runt för att täcka en hålen. Och så gorillatejp på det. Så ett hål här bara för att... Ja, den är fantastisk. Ja, det är en riktig Bear Grylls-lagning. Ja, alltså. Nu åker vi. Eller ja, vi har lite vatten att ta hand om. Där kom det bajs. Paddla inte under dem där. Paddla inte under dem där, de skiter. Hur känns det, Anders? Det känns bra. Härligt. Ja, nyste precis, men vi har ju en stor jävla fors här. Ja, ja. Och jag tror det kommer gå bra. Men... Man ska ju aldrig vara den som säger som är den. Som är den? Som nej. Ja, precis. Vi har ju sett tidigare att det går inte alltid jättebra. Nej. När det kommer in vatten i kanoten. Precis. Men vi tog ju två stycken svarta igår. Ja. Klarade. Precis. Och idag är det ingen svart. Det är ju bara röda vi har åkt i. Ja. Men det... Så det säger inte så mycket egentligen. Nej, alltså jag tror... Alltså det är liksom tekniken inte ett problem. Problemet är när det är mycket vågor. Mm. För då tar man in vatten och sen sjunker man. Ja. Det är ju så när man liksom är expert. Alltså, då blir det ju svårare på dem som är lättare eftersom att vi är vana med att jobba mycket med teknik och så. Ja, just då det. Blir det lätt, ja, då blir det lätt att man liksom fallerar på såna enkla grejer som lite vågor liksom. Ja. Alltså vi kör ju ofta så här 20-25 meters vattenfall liksom. Ja, ja. Ismail sitter och skiter nu så det är lite problem med det. Vi har stått här i en halvtimme nu, väntar på han. Är det nu vi åker, Anders? Nu vi kör. Jajamän, kom igen. Det är inte det där stora äcklighet vi ska in i, eller? Jäklar, det är rätt mot klippan sen. Jag kan bara rakt på. Jajamän. Det går bra, det går jättebra. Det är lugnt, det går bra. Det går jättebra. Ja.
Ohoho! Jag tar en där, eller vad? Nej. Jävlar vad bra! Ja, det gick ju bra. Vi kom ju perfekt in där. Ja, riktigt snyggt. Här. Ja. Ja, mitten. Ja, vänster, vänster. Och så rakt på nu. Ja. Sluta. Ja. Ja. Ja, byt, byt. Ser bra ut, grabbar. Snyggt! Så ja, snyggt! Så ja, det var inga problem. Ja, vänster. Så ja, höger, höger. Och vänster. Bra. Såja. Jag tror vi åkte där man skulle, fast det var ju lite grunt ändå. Ja. Körde ni också på en sten? Ja, jo, samma här. Nu är det en blå. Det är bara att åka då. Ja, det tycker jag. Vad står det? 300 meter, ganska lång. Paddla, paddla, paddla. Nej, nu åker jag. Stock. Oj, stock. Jag hörde stopp bara. Jag bara, vadå stopp? Vart är ni på väg? Ja, vi tänkte ligga bredvid. Ja. Ja, vi kan väl gå in så här. Här, tjena. Där hade du kunnat åkt på sidan. Sen tar vi höger. Var tar vi sten? Vi håller oss i vet här. Och sen går vi in höger, va? Ja. Vänster om stenen. Så är rakt på. Rakt på. Höger, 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 höger! Ja, det är bra. Ja, vänster om den, men höger om den andra. Vill du? Lite höger då. Okej, håll i dig! Luta upp, luta upp! Försiktigt, försiktigt! Det är mycket vatten här. Ja, kul! Oj, oj, håll upp, lite upp. Oj, oj. Till land, till land. Nej, jag tar. Ja, jag fick den. Det är bra. Helvete. Vi måste in.
Eller vi tar nästan... Den är så instabil. Nej, vi åker med en bit till så tar vi udden. Nej, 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 nej! Hur var det? Lever de? Alltså, vi går så jävla djupt nu. Eller jag går djupt. Wow. Okej. Ser bra ut. Vi drar om dem. Fan, nu, nu. Gasa! Gasa! Ja, jävla! Fan, vi sänkte dem inte. Jag och Johannes åkte precis, eller ja, vi sjönk och jag hoppade ur. Och vi trodde vi skulle klara det, men sen var den framtung och så åkte Johannes i också. Det är en jättekort fors. Men det är de som är värst, har vi lärt oss. Eller ja, vågorna är extrema här. Så nu har Ismael och Johannes, nej Ismael och Micke varit och tittat på den här forsen. Så nu ska de köra och nu får vi se hur det går. Tack. Så här. Gasa. Försiktigt, försiktigt. Så här. Gasa, gasa, gasa. Bra, försiktigt. Bra. Sväng, sväng. Så här. Så här. Oj. Oj, oj. Håll i dig nu. Ja, det är bra. Ja, bra, bra. Bra. Alla. Bra. Fortsätt. Bra. Okej, här kör vi rakt på. Rakt på. Bra. Paddla, paddla, paddla. Woo! Oh, I wanted to blood. Ah, stop, stop, stop. Beat, beat. So yeah, snake. Vänster, lite, lite vänster, sen höger. Så, och beat. Beat, beat, broms, broms. Ah, okay, nu. Nu kör vi den. Fan, vad svårt det var! Jag kan rå utan åror, men ej skiljas från vännen. Het kan ingen svalka mig. Aldrig att jag klarar det här, så herit, så het. Jag kan svalka dig, Lukas. Åh! Oh! Åh, vad gulligt. Vad säger du?
Det är för jävla äckel. Är det krig där borta tror jag? Men nu får du fan ta och skärpa dig lite. Sluta! Kasta padden på honom. Jag har skitblöd. Nej, jag har inte med att komma till mig. Fan, är det någon som vill ha lite solkräm? Nej, det är lugnt alltså. Jag är redan körd. Oj. Åh, oh, fy fan. Nej. Men jaha, ska vi tala om vad som har hänt då? Liksom, det kan ju vara kul. Nu har ni inte hänt så mycket. Micke är fes precis. Ja, just det. Just nu seglar vi mest. Ismael, du behöver trampa lite med paddeln. Ja, Micke styr upp oss ändå. Men om du tar några hårda tag. Några hårda? Så ja, en hand. Här kan vi ju köra liksom som i Venedig. Ja, men då gör jag det. Vänta, här. Det kan jag också göra. Så här. Sjunger de inte då också? Ja, just det. Kan inte du någonting på grekiska? Ja, sono una grande pipistrella. Dose cinque natone Ecuador. Pipistrella, pipistrella. Io sono una mande grande sono. Io vino e il parfum mi adore mi. Ja, underbart. Ingen aning om vad jag sjöng. Lät jävligt bra i alla fall. Ja, jag gjorde det. Så ja. Ja, oh, tack. Oj. Oj då. Vad hände? Rickard. Fan vad det ska vara jobbigt. Sluta. Jag är lite vanmärlig. Micke säger jag att de slutar. Nej, ni börjar ju för fan. Nej, men jag är inte ens med. Jag bara sitter där i... Ja, okej. Okay, med rädd. Okej, var snäll mot mig. Vad har fan gått in mig i det? Jag vet inte hur du hade den. Gör det. Förlåt. Förlåt, Micke. Alltså det är alltid Micke som... Det är alltid Micke som får... Ja, men slår du till Micke för det? Det är Micke som råkar ut för allting ni gör på jävlas. Johannes. Jävla sexigt. Ja, jag har varit så. Lägg av! Ja, men det var till för på Ismael, bara för att han grälade. Men jag fick ju på mitt ben. Ta det vattnet och släng på Ismael. Ja, därifrån jag har med. Tack. Så. Tagning någonting på väg in i en smal å till upptaget av kanoter. Men Johannes! Och så tar du ett hårt paddeltag så kör jag också. Ska gå fort. Okej, okay, ducka, ducka, ducka. Pff. Oj då, du lägger någonting så vi kommer ditåt. Hallå? Ah. Bromsa. Du lägger bromsa på andra sidan. Vad gör du där bak? Sitter du bara och tar det lugnt? Det ska gå fort här. Det ska gå riktigt fort. Nu är du med nästa gång. Nu. Oj, oj. Okej. Kommer det här gå? Ja, det här kommer gå. Vad är de andra? Okej. Och inte ifrån mig nu. Så. Nice. Hallå, snabba på. Vad väntar du på? Fan, gick det? Vi är för höga. Lägg oss ner nästan. Nej, men vi... den. Okej, vänta. Har du lyfts upp den? Eller gick de till... Ja, de gick under. Nej, de är så... väger så mycket ju. Där ja. Vart ska vi då? Rakt fram. Nej men, sten rakt fram. Sten rakt fram. Oh!
Så tar vi en försiktig höger. Ja. Vänster, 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 vänster. Ja. Vänster, höger, höger, höger. Vänster, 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 vänster. Vi gjorde precis samma grej. Du sa ju akta stenen. Vi åkte mitt på den så var det rätt in i kvistarna. Jag försökte typ la i han, men jag fick inte. Lukas hade så jävla bråttom. Det var jättekul ju. Det var skitkul. Bit igen, bit. Oh, jag trodde det var en sten. Jag blev lite rädd. Nej, vi håller vänster här. Ja, vi håller vänster hela tiden ut. Ut vänster. Vi går emellan de här bara. Vänster, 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 vänster. Falla, falla. Så ja, bra. Och så rakt på. Vänster, vänster, vänster. Och så rakt på här emellan. Fel, ja. Bra. Ja. Ja, falla, falla. Lugn, lugn. Så bra. Håll upp. Ja. Upp, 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 upp. Ja, men jag tänker vi drar in den. Bara drar in den här så kan jag börja tömma den så kan du försöka hämta grejer. Skitbra. Ja, skitbra. Inga ben. Allting är helt. Ja, bra. Jag tror det också. Ja, bra. Det var läskigt. Ja. Undrar hur det gick för dem. Ja. Den var fan svår alltså. Ja, det var det. Jag vet inte, vad tyckte du gjorde rätt där i att... Oj, ja, men jag tror att det ser värre ut än vad det är. Ja. Det är nog skåra bara. Ja, det är en fin skåra också. En fin, okej. Okay. Nej, men vi... Bra, det blev inte mycket i alla fall. Nej. Alltså, kolla dina ben. Jag har... Vi har... nu ska vi se. Något... Har du något bra
bindarna. Ja, exakt. Det är ingenting som kommer just nu i alla fall. Jag håller emot så länge. Ja, det Vi får ju försöka gå över här till. Ja, till om det blir värre. Då kan vi ta från alltså, min arm eller något. Yes. Det tar jävligt lugnt här så vi inte skadar oss. Ja. Okej, okay. Ja, men vi går. Har man testat det också i en rejälare fors och inte bara efteråt? Ja, det är bra att veta hur det känns. Här är ni. Skönt att se er. Ja. Vi har ett litet skadat knä. En halvtrasig kanot. Annars är det bra. Annars är det bra, förutom det här. Ja, fy fan. Nu drar vi. Det kan vara fel här. Ja. Tänk att vi går ner där det skummar då. Ja. Och sen försöker vi hålla vänster om det stora skummet. Ja, ja det är sten där. Så vi tar höger om stenen. Vänster om stenen, vänster om stenen här. Ja. Ja. Paddla, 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 paddla. Vänster, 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 vänster! Ja, det går bra, det går bra. Höger, fortsätt paddla! Byt, byt! Rakt på, rakt på! Bra! Paddla, paddla! Bra! Jag Här har vi en ängel. Yes. Hello. Hello. Angel. Angel Gabriel. With the bulletproof vest. Yes. Nice. How do you feel today? Det känns bra. Faktiskt. Det är typ lite smått regnigt, men det är inte så dumt. Åh, vilken härlig dag. Oh boy. Vilket vackert väder. Solen skiner inte idag. Oh boy, bara regn och väder. Och det gillar Johannes bra. Oh boy, vilket vackert väder. Solen skiner idag. Oh boy, inga tunga kläder. Det helst, och det gillar jag. Så upp och hoppa, det är sol. Tell you.